där. En leka med kompisar och rulla backen med dem. Och hitta svampar och plocka dem och äter. Haganäs förskolor har ju barn från väldigt många olika kulturer och med olika språk. Så vi jobbar mycket med språk. Vi jobbar också mycket med motoriken. Det är viktigt att barn får röra på sig. Och sist men inte minst, att det ska vara glädje med under dagen. Jätteviktigt. Jag heter Lillemor Klossar och jag jobbar som barnskötare här. Och just idag har vi haft motorik med barnen. Först ställde vi oss där vid de där blommorna. Och sen sa Lillemor, kom alla mina kompisar. Hur då, sa vi. Och sen sa hon, krypa. Det är främre koncentrationsförmågan att tänka och vara lugn och balanssinnet, så att säga. Och språket givetvis också. Man märker ju då när de har motorik att de sitter mycket stillare med måltid och allting. Det är bra för kroppen. För alla. Mitt namn är Marianne och jag jobbar som dramapedagog här på öppna förskolan Familjecentralen Hagapunkten. En övning som vi har, det är när vi spelar på en trumma och alla barnen rör sig. När hon slutar som trumma så säger hon något ord som man ska göra. Vad är det roligaste är? Det är barnen och ge en svaret från dem som man får direkt.